Så kanske du också säger, okej, det är god, men kvart vill god mer? Hej, det är Nina Norberg som sitter på här och du hänger efter kanalen VAKURLEIKI och du är här med snack om VAKURLEIKI i Bibeln och Evangelion och jag syns att du kommer börja åka nät av en VAKURLEIKI hot. Så bort nu så tjocken gänga vid ett bibelskoj som är det gilter liklar. Vi är kommit till vers 2 och tar för att börja syndrom för god er. Först så får vi börja med när jag sjöver om Jensu och Dánjal. Jensu och Dánjal hjälpte abban honom att skumpa kärp. De stortlaga oss här och gittade och gosna kvar kärva flygde vår kärva som de skumpade. De lättare att hälja godarna som skapade och började öjnaste kärva flygde, flänt i abban. Jensu huggde upp huggsna som godarna. Är råkna vi till mina god? Bara öjn? Ja, det är rätt, Jensu, säger abban. Bibeln säger grått att det bara öjn sannar god. Han skapade allt i höjmenon. Kärven minner mig om näka anna som öjsen är om god. Tim nækka gjerra vi tællet trúi, segi han og bústlæg kævan av sér. Hvað til, spurði Dánjal, sérst du gus að kævan smelta í hondum munum? Kævi verilegan vatn, ikkje svo? Vatn kan æsni vera úsur og dampur. Kævi, úsur og dampur ímisk, men öll og vatn, hatt vi jo. Vi leser i bøyblinni að Gud trúi personer, tægirinn, sonirinn, til Jesus, Kristus, og hællig andinn. Hese trutje personene kallet trui ønden. Tor hava allir ymskan løyklod, men tor ha natura den sama, tor ein god. Til tor først a skilja seg appen, men hette det som Bibelen sier, så vi døy er gau teka det og trykka tui. Bøtnene høttu nekvar spurningar. Hette ikkje er abba no til. Og appen var spenter og slapp a svera, så han sier, gau bøt, hvi kom han ikkje inna få at ikkon høyt kakao, kanska omme bakka bollar? Så første spurningar vi fra Sverige det hvussu gammal god? Hadde jeg nærkant å se god tegna om vi grann skjedje og han ser bra mega gammal ut? Bibelen sier okkun at god er alltid verið til. Og at ongen skapte god. Han er alltid verið. Bibelen sier, og du skapte hjørna og gjerrugje, ja fra evnen og til evnen erst du god. Salmer 52. Hetta merkir at god kavir. Han unga byrjan og unga enda. Akkurat som mun gifteringur, han unga byrjan og unga enda, han bara rundur som en syskel. Hetta merkir at god avgjur. Og som vi kunne vite om god trætt at han skapte alt. Han funnet på alt, og tog øyr han det. Han herre iver ödlun. Lugas som at en målare som målar en målning øyr han. Isaias 4:28 sier, Herren avgjur god, hjørne hever han skapt så vismunir. Og et annet vi kunne vite om god at han utenfor tog, så han eldes ikke. Så han ser nok ikke ut som en gammel medover. Men, ungen har velet se god. Men også sier ungen kan sitte god og leve. Hvis vi trykker Jesus og tar vers som han gjør det og gulgata, så da vi dødja så kommer vi over i himmelen sammen med gode, og ta slipper vi at sitte han annerledes landes, og snakker vi han og spyr han alle spørninger som vi har tog seg om. Takk lige mye med han legger til. Hvordan så god? God høylaver, sier Bibelen. Hva merker dette, sa du ganske? Det merker at god røyner og uten sint. Han omgang til å gjøre noe som skøft, og omgang til å gjøre noe som ønt. Han omgang til å huske noe som ønt eller skøft. Isaiah 6:3 sier, høylaver, høylaver, høylaver Herren god herskerne, som ønt av Guds nødene. Og da Bibelen sier, okkur trudjaferer, så det akkurat som å si at Gud han mest høylig som era. Vi sier om hva du gøver, og så bedre, og så besta, eller mest. Så høylaver, høylaver, høylaver mest at Gud han mest høylig som Gud røyler og rettviser. Hette mest at Gud gjør alt det som rett og det som det beste. Og jeg tror at Gud røyler og rettviser, så må han straffa synd, lukket som en rettviser dømere straffer synd. Så må Gud straffa synd. Men Gud mer djøgnen for deg enn en rettvis domare som straffer okkran som hever gjør seg inn og et annet menneske kan skal drive okkran eller nydig okkran. Så Gud så røyler, så djøgnen for deg, så rettvis at han må straffa alla synd. For jeg liggen hver vi vet av stjåle og låge misbruk Guds navn og så framvis.
Gud veit allt och han kan allt. Gud, han kan göra allt det som han rådlägger. Han är mätter. Det är inte som han inte kan göra. Vi läser första krönikbok, 1912, att han styr ödlån. Du räver iver ödlån och han tyner är styrke och med. Ett annat fantastiskt vi kan veta om Gud är att han är trofaster. Han gör alltid det som han vill lova att göra. Han svarar inte sin lyfte. Tissa Thessalonica 5:4 säger Trofaster är han som kallar tecken. Han ska göra det vi. Ett annat som Gud är att han är kärlöjde. Till natura Guds att han älskar människan som han är skapt. Så Gud inte bara uttrycker kärlöjde, han är kärlöjde. Han är upphävd eller källdan till kärlöjde. Herre, herre, miskunnsamur och naivur god, längmöjur och rygur i miskunn och trofäste. Så hette her er god och hette syran om sig självan. Och ett annat som är sin stort luxum är det att god hur inte likam, lyga som vit. Johannes 4:4 säger att god är ande. Och Johannes 8:18 säger, ungen hur närkande ser god. Men god ser till och han är alltid närvarande. Prefer to be till hans ära, eller söker han och läser hans ord, så är han när. Han är alltid när tjocken. Så kanske han också är okej, det är god, men kvärt vill god mer? Bibeln säger, herre, kvör är som tu, tu hin dyr i höjlaje, tu hin öjlige och halavaje underfodlar i värste, så att han måste på 15:11. Ongen är som god. Ongen människa, ongen annan är som god, och vi synja, ongen är som tu. Och vi öja att vira och höra god. Och är inte som människor öja vera komma att känna han. Att akta han och älska han. Ty han är ökare herre, han skapade oss och han älskar oss. Han vill oss om det bästa. Mika 6:8 säger, kväll anna kräver herren ät här än att du ska göra rätt. Fegen visa kärlega och leva ämjukt vid god och tunnum. Och minnesrörelsen till oss idag är 4:2. 5. Superlatt. God är ögn. Sätta kund dit ganska vänja till nästa torsdag. God är ögn. Revers och biblna. 4:2:5. Och vi får ända med en spurninga. Och vi sätter lortan väl vid det så vi tar det svärre med spurningen. Spurningren gör oss allvis. Ta vi tog som god och jag vet att A. Vira bengen och röjna kräckvåkon. B. Vira och akta han. C. Nokta att det är en god. D. Røyna som sjåtast er hugg som okkur anna. Så hva er du sverger? Hvis du var sverre og lortet vel vid det, så kan du vi mer seg i kommentaren og nyunter. Tusen takk for at du rukket videre som videoen, og hvis jeg hjelper til her, så er du velkommen at dama videoen, og jeg som døgnet av videoen er videoen som kanskje også kunne finne godt å fortsette videoen. Vi ser just etter neste torsdag. Og ta fra vi da høyre om menneska, og hvordan menneska er nekka særlig for gode. Bye!